Hejsan alla goda och glada människor där ute. Idag så ska vi lära oss att aktivera konsolen för CSGO. Och kan man det redan så är det bara att hänga med ändå och ha roligt åt min skånska dialekt här nere i söder. För er som inte kan så kanske det inte är helt logiskt eller hur man nu ska uttrycka sig. Det är inte så lätt alltid om man inte vet vad man ska leta. Men det är två grejer vi ska göra. Det är inte jättemycket för att aktivera konsolen. Vi börjar med att jag stänger av min kamera så att ni ser allting jag gör. Men nu när vi har kameran ur vägen. Det första vi börjar med det är inställningsmeny. Hoppar vi in där, jättelätt. Klickar vi på spel här uppe. Det brukar vara den första man hamnar i. Här inne i spel så ska vi vara i speltabben här. Och så längst ner i speltabben står där aktivera utvecklarkonsol. Då ändrar vi den till ja. Eller ja, som det heter på skånska. Ja i resten av övriga Sverige. Nästa steg är att vi ska ha en knapp för att öppna konsolen också. Och det gör vi inne på här uppe, tangentbord och mus. Och så klickar vi på user interface-knappar, UE-knappar. Så hamnar vi här nere i denna lilla tabben. Och längst ner i den tabben så står där växla konsol. Då klickar man här ute och sen trycker man i den knappen man önskar att använda. Jag rekommenderar knappen under escape. För den används, inte vad jag vet, av någon i CSGO överhuvudtaget. Men du kanske har en knapp, då kanske du ska ta och välja en annan knapp då istället som du inte använder till någonting. Det är ju rätt dumt att använda en knapp som man har typ en granat eller växla vapen på. Det blir ett jävla jobb. Men, detta är ju faktiskt det hela för att aktivera konsolen. Så det vi kan göra nu är att gå in och testa och se så att konsolen fungerar. Och då tar vi helt enkelt och hoppar in i servern. Mycket svårare så är det inte. Vi väntar lite. Ja, jag vill inte ha lag när jag spelar in helt enkelt. För det brukar bli lite lag när man spelar in och datorn ska ladda kartor och allting. Så gå in och välj en karaktär. Terrorist eller antiterrorist, vad man nu känner för. I alla fall, och nu är det faktiskt bara att trycka på knappen under escape. Om du har valt den knappen. Har du valt en annan knapp så trycker du på den knappen. Och då får vi upp konsolen helt enkelt. Inte svårt alls. Och sen escape. Bara för att bli av med konsolen. Mycket svårare än så är det inte. Jag kommer inte skriva några commandos eller någonting sånt. Utan Iron Lady kommer skicka ut lösenord och allting som behövs för att kunna använda konsolen. Som jag då har skrivit. Och där finns även länk till min Discord-kanal. Och går ni med i min Discord-kanal så är det bara till att ställa frågor. För bövelen, glöm inte att skriva någonting i welcome i den första chatt som man kommer in i. För annars blir det väldigt svårt för mig att godkänna. Skriv bara att ni är från Iron Ladies team eller vad det nu heter. Så hoppar en moderator in och godkänner er så fort vi ser det helt enkelt. Och då är det bara att ställa frågor till mig precis vad ni känner för. Så ska vi se om jag kan hjälpa till med något. Och jag kommer göra fler videos. Där kommer vara hur man sätter igång lite andra roliga grejer på här inne i CSGO. Som då, FPS-räknare och precis all den som ligger här nere. Den berättar rätt så mycket. Bra grejer att veta faktiskt. Vilken tick rate servern har här nere. Framförallt på SV, MS och VAR. De är faktiskt jävligt bra. Här ser du direkt om du har blivit ansluten till en dålig server med mycket lag. Så fort detta här när jag börjar blinka ut, det är bara disconnecta. För då har du hamnat på en skitserver helt enkelt. Men detta är det hela. Så det kommer fler videos här på YouTube. Och som sagt,
in på min Discord-kanal om ni har frågor. Det är inte lönt att skicka på mejlen för jag är skitdålig på att kolla mejlen. Skicka inte på Facebook för jag är inne på Facebook en gång varannan månad. Så Discord är det som gäller, helt enkelt. Så Discord-länken kommer även ligga här nere i beskrivningen till videon. Så. Ha det gott allihopa där ute och stay safe och allt vad det nu innebär. Och glöm inte att ta sprutor och sånt med vaccin och allting. Så ses vi någon annan dag. Hej då!